Ja, Johan, vad ska vi göra idag då? Ja, det han skulle säga det var att vi ska till Gröna Lund. Och just nu sitter vi och äter glass. Det här är pistage och det där är någon citron med sorbet eller vad det är. Då är det Kiefer Sutherland som faktiskt spelar på Gröna Lund. Och var är vi någonstans då? Ja, Karlaplan. Ja, Karlaplan, precis. Ja, vi är i Blockhusudden där framme. Det är ju rätt buss. Ja, den ska vi åka. Ja. Du, jag tänkte här bakom dig här nere, kan man säga att det är en kanal? Kan man säga att det är en kanal här nere? Ja. Vad ska man göra då? Simma. Nej. Man ska... Gilla och prenumerera. Vad sa du? Gilla och prenumerera. Ja, precis. Och då menar vi inte Djurgårdskanalen. Ja, vi tog en liten extra tur, men skit i det. Nu pratar vi inte mer om det. Nej. Nej. Jag tror, där framöver är Gröna Lund. Amusement park. Ja, då var vi inne. Och vad brukar man börja med att göra? Ja. Vad bör man göra när man går in? Gå på toa. Nej, det behöver man inte anställa. Det gör vi inte. Nej. Och så fick du ta en selfie med vem då? Magnus Uggla. Kung Uggla, eller hur? Ja, men då vann du, Johan. Du vann tre grenar och jag vann två grenar på fem kamp. Du? Hörru? Hallå? Kan man säga att det här är en kanal? Ja. Okej, vad ska man göra då? Gilla och prenumerera. Ja, jag tänkte man kunde bada. Det ser rätt fint ut här. Det var vad jag tänkte. Ja, redo för Kiefer Sutherland, så. Alltså, dra åt helvete. Precis, och nu har vi kommit ända till Slussen. Alltså, det var... Kiefer var in. Det var gubbigt, så in i helsike. Och inte bara det, det var också en massa muppar som stod med... Ja, typ filmer med iPad, så man såg inte ett skit. Ja, men så att allt var trevligt utom Kiefer idag. Eller han var säkert trevlig, men ja, det var gubbigt.